Det går ganska fort. Hur många är det då? En, två, tre. Du ska tippa då. Jag heller ska vara med va? Kommer han bakis. Det är då man styr. Ja. Och då, det är då ni fortsätter här. Vänta. Spyr och fortsätt. Spyr och fortsätt. Nej. Att kräkas då är bara en reaktion som kroppen håller på med när det blir lite för jobbigt då va? När man gör en överansträngning just då. Det är ingen... Och så kommer ni som vill köra lite hårdare för att vara ihop. Och ni som är lite mer nya får köra ihop så att säga. Den här övningen är smärtsamt enkel. Ja. Och nu är det springande ut och springande tillbaks. Jag kommer att markera vatten så att ni vänder. Men det är liksom dit och tillbaks. Dit och tillbaks, ut och tillbaks. Vi gör att uppvärmning här. Börja producera. Köra igenom det. Och sen åker vi. Nej, det är inte riktigt. Nej, det är inte riktigt. Jag kan göra det. Baby. Är det varmt? Ja. Är det puls? Ja. Bra. Då går vi ner. Har alla hittat sig? En, två. Där, bra. Kör! Kom igen! Två, tre. Jag vänder den, Maria! Repen kan komma tillbaka. Vad hade ni innan? Nu kör vi ju ett däck. Ni är springar. Come on, come on.
Vad har du på dig i sidan? Det är så mesig känner jag. Det var inte vi som... Kör! Kom igen Jonas, du orkar! Madde, kom igen! Kom igen! Kom igen nu! Kom igen! 45 sekunder kvar, då ökar vi! Överallt ökar vi! Det går! Du sitter i huvudet! Allting sitter i huvudet! Kör, kör, kör! Kom igen, kom igen! Kom igen, Madde! Bra Karin, så samma tempo nu hela vägen. I 3 minuter. Ja, men jag tänkte gå in i väggen först. Sätter du ribban så är det helt okej. Ja, visst. Jaha. Är det trafikstockning Sofia så kör du om! Ja! Kom igen Linda, spring! Kom igen! Kör! Sanna, vad väntar du på? Kom igen! Kom igen Affe! Spring! Kör! Spring, spring! Kom igen Pernilla! Kör! Kör! Vänta och kvar! Hur fort är det då? Stann! Repen tillbaka! Så att han inte blir inne. Vad är det snälla? Entusiastisk! Vad är det? Kom! Då ska du hem! Är du 30 kvar? Du har GPS på din mobil, vän! Kom igen nu, Tebo-gänget! Våga ha lite fart, lite frekvens i grejerna här idag! En minut lång! Fortare kan du, Ebbe! Kan du det? Du är grym, Rosia! Vad är min älskling? Åh fy fan! Är det här ett rattohjul eller? Direkt upp Pepe, på vägen tillbaks, där är jag! Upp! Skjut upp, skjut dig! Ät! Vem har tagit mig? Se, det går fort! Känns det? Ja,
Jag kan inte känna efter just nu. Nej, imorgon. Ja, nej. Du måste ha killar som inte är bäst på hela veckan. Nej, det är ingen fara. Det behöver inte alls bli träningsverk. Kan man slippa också. Det finns inget egenvärde träningsverk. Jag kände den. Hur känns det? Ja, det känns bra det. Var de duktiga? Ha? Var de duktiga? Ja, de var grymma. Stev som djur. De byggde gropar åt andra. Det är det de, va? Ser ut som fan här nere nu. Det är som en helt vanlig tonårsrum här. Kolla den här. Nej, det är inte bra. Vad roligt. Är du nöjd? Ja, skitnöjd. Verkligen. Svinroligt får vi göra om. Skulle ha en sån stående en gång i månaden typ. Jag var trött idag, Hebbe. Okej. Jag var inte bra. Hur känns det? Jo, jag armar och ben har jag. Känns det bra? Känns bra! Jag tar i mer nästa gång. Åh, fy fan! Ja, det tycker jag också. Han är för enkel lätt. Så du gick och fuskade hela passet igenom? Nej, men jag varvar ju de som var före mig. Men det är jobbigt att dra själv. Jag har spytt flera gånger. Dåligt, säger jag. Vad säger Linda? Det känns bra. Är du nöjd? Yes. Jag var ungefär som hade jag tänkt dig. Smutsigare. Hur kändes den då? För mycket träd, för mycket mygg, lera, kullar. Vi hade ingen paus. Låt mig börja röka. Men det är bra. McDonalds nu. Det går bra. Jag ska byta nya kalsonger, nya socker och nya byxor. Okej, bra. I'm out. Alltså, får man pengar tillbaka om man reklamerar? Vad sa du? Får man pengar tillbaka om man reklamerar? Ja. Jag blev utlovat muskler. Jag får det att jag fick några idag. Jag lovar. Jag stannar i gymmet. Fuck you, jag stannar i gymmet. Sofie, hur känns det idag? Bra. Du klarar dig idag ju. Är du lycklig? Är du lycklig? Vem skadar naturen på det här sättet?